Vilka är de? Får jag fråga en personlig sak? Vilka är vi? Du vill att vi ska resa oss upp. En riskgrupp, en fin familj som bor på denna heliga plats där allting handlar om oss. Knackningar i väggen som inte går att tyda. Finns inga regler men du väljer att lyda. Festen är över. Festen är över oss. Kvällen är över. Festen är över oss. Festen är